Nu har vi hamnat i Honda-montern och står här med Niklas Lindell som är ansvarig för Honda här i Sverige, fast vi nu är i Milano. Hej Niklas! Tjenare! Hej! Du, vilken MC är den största nyhet här nere? Det kommer ju vara 650, 500 och 650, absolut alla kategorier nyaste. Okej. Och du som är liksom lite inne i branschen, så här, vad upplever du för trender för stunden? Alltså, jag tycker man kan se ganska tydliga trender inom alla segment, men som vanligt så känns det som att det är äventyrssegmentet som växer alla kategorier. Oavsett nästa märke så ser man alla sikta på någon form av äventyrscykel eller gruscykel. Och eftersom det ligger mig lite varmt på hjärtat tycker jag det är extra kul. Det kanske är därför jag ser det också, man vet aldrig. Ja, såklart. Ja, folk vill kanske komma från asfalten ut på det gruset. Ja, jag tror det. Man vill bli lite mer analog. Man vill släppa alla jävla måsten och så bara ut och åka lite cykel. Jag tror det. Det är rätt skön inställning tycker jag. Du, hur ser ni på framtiden på hos Honda? Alltså vi ser nog ganska positivt på framtiden, ja. Som de flesta. Och tittar man bara nationellt så finns det ju inga tecken i Sverige i alla fall på att marknaden ska mattas av eller på något sånt där sätt. Och sen så är jag ju lite produktnörd eftersom jag gillar det här. Och jag ser ju att det kommer ju mycket nya produkter nästan också, oavsett marknad eller oavsett märke. Så att, alltså det går inte låta bli att inspireras när man är nere i Milano också. Redan nu längtar man, även om säsongen inte har tagit slut, så längtar man redan till nästa säsong. Så är det. Mm. Kan bara instämma. Mm. Vad ser du som ert starkaste segment och varför? Alltså, jag vet inte exakt vad som är vårt starkaste segment. Det som jag tycker själv personligen som ligger då varmt om hjärtat så är det ju hela Africa Twin eller grus- och äventyrssegmentet. Och där vet jag, där har vi ju en given position. Mm. Men inte minst också mellanklasssegmentet med 650 som kommer ny nu då. Som jag själv tycker också är en väldigt rolig, väldigt smidig cykel att köra. Men sen också det nyupptäckta segmentet för mig är ju Guldvingen eller Stortoring. Helt fantastiskt, magiskt. Så att jag vet inte om jag ska välja ut någon favorit. Och får jag bara säga en sista sak där, så till exempel så pendlar jag ju nu i Stockholm på sån här SH150. En liten skoter som faktiskt har blivit lite mobbad för, som är sjukt fin. Alltså så här, jag vet inte vad som är favoriten. Jag har helt tappat konceptet. Ja. Ja, det är bra. Stort tack för att du ville ställa upp en intervju. Tack så mycket. Tack.